Ni har bett om en sak. Ni har velat haft en utmaning. Och det ska jag göra idag i tanken. Även fått specifika förfrågan om sälrorutmaningar. Så lämpligt nog så ska jag träna just sälror idag. Så idag är utmaningen så enkel att vi kör 100 kilo, en minut. Hur många klarar du? Och jag ser fram emot att se dina försök att slå mig sen framöver. Så nu ska jag lägga på bänken och sälja loss, så kör vi. Repetitioner på 100 kilo per minut. En minut går snabbare än vad man tror. Nu är det din tur att testa. Hur många fixar du? Jag tror du kommer få svårt att slå mig faktiskt. Kommentera gärna här nere hur många du fixar. Om du lägger upp på Instagram, tagga gärna mig, alltså Hansson Hansson. Så lycka till, kör hårt.